Välkommen till Klippans badhus. För en skön stund eller för att ha kul. Gärna med hela familjen. Våra varmvattenbassänger och plaskbassäng håller alltid 34 grader. Här kan du också träna både i vattnet eller i vårt gym. Själv eller i grupp. Klippans badhus. Ett stenkast ifrån stationen i Klippan. Läs mer på klippan.se/Klippans badhus.